Då ska vi se här. Okej. David Tenser frågade hur man får till en bild så här. Och jag tänkte det kan ju vara lite kul att visa, så vi kör. När jag tog den här bilden så visste jag inte riktigt hur bilden skulle bli. Jag tog den med ett filter, ett väldigt mörkt grå filter som gör att jag kan ha en lång exponering. I det här fallet 54 sekunder blev det. Så man vet aldrig riktigt hur det blir. Och jag visste väl egentligen inte vad jag ville åstadkomma med bilden heller. Men ja, jag experimenterade mig fram och kom fram till det här. Som jag tyckte det funkar ganska bra. Så bilden från början såg ut så här. Väldigt orange, och det är en bieffekt av det här filtret, gråfiltret, som påverkar olika frekvenser på olika sätt. Så att bilden blir ofta så här röd-orange. Så det första jag fick göra var att ställa in vitbalansen här. Det gör man här i Lightroom. Så där. Ser lite mer realistiskt ut. Eftersom det är byggnader och så i bilden och inte så mycket annat, så vill jag nog få till en ganska kontrastrik bild. Det visste jag nog, men så mycket mer än så visste jag nog inte. Så jag experimenterade här med lite clarity, som gör att man får lokal kontrast så här. Här tog jag bort en fläck på himlen. Där, plopp. Ökade kontrasten. Sen experimenterade lite grann med färgmättnad och kontrast. Upp lite med kontrasten. Justerade exponeringen lite grann. Just det, jag drog ner färgtemperaturen också. Jag kom på att jag kunde göra bilden kallare och kanske göra den mer intressant på det viset. Så jag drog ner färgtemperaturen ända till, nu ska vi se. Ja, det här var väl det sista. 3600K någonting. För att få lite mer spökkänsla kanske man kan säga. Sen så pysslade jag lite grann med de här spakarna. Shadows för att ljusa upp. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte där, men jag ljusade upp skuggorna lite grann. Och samtidigt så sänkte jag de allra mörkaste partierna med det här reglaget. Svartpunkten antar jag att man säger på svenska. Men här så kan man... Ja, ni ser, den har ganska stor effekt. Men så vill vi inte göra nu. Nu ska vi se, här var vi. Jag provade svartvitt, men jag tyckte inte det funkade så bra. Så jag gick tillbaka till färg. Ökade skärpan lite grann, det är ingenting som vi kommer se här. Provade svartvitt igen. Fortsatte justera tonerna lite grann. Jag ska se vad jag kom fram till. Tog bort det svartvita igen. Ville tillbaka till färg. Och sen så justerade jag färgmättnaden. Jag tänkte det skulle nog bli snyggare med lite mindre färg i den här bilden. Så någonting. Sen så gick jag in med penselverktyget. Eller vad man ska kalla den. Penseln här. Och gjorde lite olika justeringar här. Jag tror jag ljusade upp byggnaden här. Med ett par svep. Och om vi kikar så kan vi se vart jag har målat någonstans. Det röda här är det jag har målat in. Då har jag dragit upp exponeringen ganska mycket. Men då har jag målat med en pensel som har ganska låg flow, vad det nu kallas. Så jag kan måla in mer och mer efterhand som jag vill. Nu ska vi se vad jag gjorde sen. Nu såg det ut som att jag målade på gatan här också. Just det, jag ljusade upp gatan. Lite till där borta. Och sen så mörkade jag ner här längst ner. Så, och om vi kikar på det jag har målat så är det alltså ett lager eller vad vi ska säga. En justering. Där jag har gjort det mörkare längst ner och en där jag har gjort det ljusare här mitt på. Sen så gick jag in och i den här panelen, nu ska vi se, stänger den där,
Stäng in den där. Hit ska vi. Här hade jag testat att dra upp det blåa för att få till lite blå färg på den här fläcken, men det gav inte så mycket. Så då gjorde jag istället så här att jag drog ner alla färger utom gult, eftersom jag har gult i den här och jag har gult här och lite gult här. Så jag behöll det gula, lite grönt och lite orange, men drog ner allting annat till noll. Och jag tyckte väl att det funkade ganska bra på det viset. Sen ska vi se. Så justerar jag clarity lite grann. Jaha, titta. Ja, just det. Här så målade jag ett lager på himlen. Ska vi se om vi kan se det. Just det, jag målade i stort sett över hela himlen för att kunna justera den lite separat. Och det jag gjorde sen var att klicka fram ända hit. Jag drog upp clarityn, den lokala kontrasten. Kontrasten också, drog jag ner exponeringen lite grann. Så jag mörkade hela himlen helt enkelt. Och det kunde jag göra tack vare att jag hade alla... Bilden var inte utfrätt någonstans. Att alla detaljer fanns egentligen kvar i himlen från början. Om det hade varit kritvitt här någonstans, då hade det inte gått att göra så här. Sen så tog jag bort lite fläckar här som ni ser i bilden. Att jag ska stänga där. De här fläckarna som är smuts på sensorn då, de tog jag bort med ett antal klick. Sådär. Och det var det här verktyget förresten, kanske jag ska påpeka. Om vi stänger av så ser vi före och efter. Sen då ska vi se, vart var det någonstans? Jaha. Nu tappar vi bort oss i listan här. Där var vi. Sen gjorde jag egentligen bara några små justeringar på slutet här. Jag tror att jag tyckte nog att himlen hade blivit lite väl mörk här. Så att jag tror, om jag minns rätt, så gjorde jag så här. Ska se hur de här ändrar sig här. Ja, jag sänkte kontrasten och clarityn lite grann på himlen för att det inte skulle bli fullt så överdrivet. Men lite måste man ju överdriva. Sådär, ja, och då var vi väl klara. Och när man har bilden i det här läget så kan man ju gå tillbaka och testa olika varianter. Hur skulle det funka med färgen återställd till exempel? Ska vi se om jag kan återställa allt. Sådär. Så skulle det bli. Och kan jag dra upp, om man drar upp färgen till vad det var från början, så skulle man få någonting sånt där. Men det ger inte riktigt den känslan. Det här huset är ju så skitigt, så det passade bättre med den här dystra tonen. Ja, nej, men det var väl det. Vi kanske ses igen här på YouTube.